börja med att säga något så avbryter dig. Ja, vi har alltså en Apollo 10 och en Soyuz. Vänta. Va? Vi måste trimma. Trimma, aha. Den svängde höger. Vi trimmar den digitala styrsystemet. Så. Det är väldigt ja, svart. Då ska vi se. Vi har alltså en Soynert eller Soyuz och en Apollo raket som vi ser. Och nu ska vi digitalt filma. Som ni ser har vi helt enkelt av elementära skäl tagit bort hela framkroppen så att säga. Hela skötet är ja, borta. Sprängt. Så, sprängt. Så nu ska vi gå ut på fältet och hiva vägen här kolossen och se om vi kan återkomma. Som vanligt ska vi väl debacka om vi ska tända. Nya forskningsrön. Ska jag tända? Ja, det är klart att det tänder. Ska jag tända? Ja, fan, jag då? Kan inte göra det. Okej, okay. Stand clear. I'm counting down S-range. We coming of... Du är väldigt nära din bil. Okej. Okay. Ska du tända? Ja, det är klart att jag tänder. Ska du verkligen tända? Wow, du tänder ju. Törs inte vänta längre. Törs inte vänta längre. Oj, vad uppåt det går. Det där blir jobbigt, Hasse. Timber! Hög femma på den. Ja, här blir det. Den blir lyxen här. Det blev, vet du vad, det var inte riktigt vad jag hade räknat med. Men det blev en Reynolds-tal gick genom K-dimman och ställde till lite grann med själva tangenten. Låt oss gå igenom vad vi har kvar. Vad jävla har du som allt? Fan vad det blinkar blått där borta. Ja. Ja men den här klarar jag en till. Det är ju, ja men strömningen fungerar, serverna är lite svarta ändå. Ja jag ser det, det är lite... Det är lite unilateralt. Du behöver spänna liksom. Upp klädseln lite. Ja, du är ju redan sämre. Ja. Då kan vi väl donera till Skalaklubben? Skalabåtsklubben? Absolut. Ja. Jag har ont i magen. Du har en motor där borta. Den är lätt och fin. Ja, baktung kanske. Det luktar fan.